jobbat med bygg i många år nu. Ja, det är Beckmarks du ska ta om du vill ha grejer som är bra. Ja, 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 ja. Beckmarks. Ja, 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 såklart. Här är vi gårdstädning i föreningen. Och alla försöker som vanligt smita. Hon Smarting har beställt ut en container från Rangsells som är fylls med lövsäckar, rostiga cyklar och annat skräp. Som tur är ingår sortering. Läs mer och bli en del av kretsloppet på rangsells.se. Bli av med dyra smålån och kontokrediter genom att samla dem i ett bättre lån. Vi på Freedom Finance jämför över 20 banker och långivare för att du ska få de bästa villkoren. Freedom Finance, en del av smarta. Gry Forssell med vänner presenteras av Kry. Läkare, sjuksköterskor och psykologer i mobilen. Det här är Gry som hoppas att du har ledigt och verkligen njuter av sommaren. Efter semestern då kommer vi som vanligt bjuda våra härliga lyssnare, alltså dig, på möjligheten att få en drömstart. Och så här lät vi förra året. Det som jag önskat mig jättelänge har varit ett badkar. Mm. Vi bor ganska trångt, så vi får inte plats med en vanlig. Det är klart att vi ska ge en drömstart på den här hösten, Anna. Vi ser till att du får ett sånt badkar som du vill ha. Åh, oh, men vad grymt! Vad glad, vi blir så glada. Ja, men ta nu en sekund och fundera på vad du behöver för att starta upp på bästa sätt efter semestern. Och skicka in din anmälan till oss på mixmegapol.se. Förfest presenteras av Fantasy Garden på Vällingeblomman. Mix Megapol sommar. 100% musik på svenska. Hela juli. Mix Megapol. Glaset är halvtomt just nu.